Vi vill gärna se detta. Varsågod, Linnea! Som få, Linnea med The Knife. Ja? Linnea, varje vecka när jag kommer till jobbet så sitter jag och tänker så här, undrar vad Linnea ska göra ikväll. Du är en sån som man vill se mer av för att du är så jädra häftig och man vet aldrig vad man får se. Och vi har pratat om ett scenspråk, ni måste ta för, måste mer. Det här, du har ett fantastiskt scenspråk. Det är klockrent. Ja, om Pippi Långstrump hade gjort en singel i dagens läge så hade det sett ut och låtit precis så här. Nu älskar jag positivt mena. Ja, jag kommer till det. Ja. Jag älskar Pippi Långstrump. Faktiskt. Du visar nya sidor varenda gång och det gör du varenda gång blir det med bravur. Du är skitbra alltså. Det som jag tycker är mest fascinerande är att du så, är så nyfiken fortfarande på musik och du tycker verkligen att det är spännande och det märks. Och det kommer igenom i din dans och sång och allting så att jag tycker idolmålet ligger öppet. Det är bara att skjuta in idolbollen i krysset nu. Perfekt.